Vid en undersökning som gjordes på en skola frågade man om matte är roligt. År 2008 svarade 82% av eleverna ja. 10% av eleverna svarade nej. Och 3% av eleverna svarade ibland är matte roligt. När man gjorde om samma undersökning år 2012, då var det 85% av eleverna som svarade ja. 11% av eleverna svarade nej och 4% av eleverna svarade att ibland är matte roligt. Tittar vi på de här talen så ser vi att ja-svaret det har ökat med 3 procentenheter. Och då skriver jag procenttecknet och så ENH som förkortning i slutet. Svaret nej har ökat med 1 procentenhet. Och det har även svaret ibland gjort. Vill man istället räkna ut hur många procent som det har ökat med, ja då tar vi ökningen, det var ju 3 procentenheter, dividerat med det vi hade från början som var 82. Och då får man fram att det har ökat med 3,7%. Svaret nej har ökat med 1 procentenhet och det var från början 10. Och då får vi en ökning med 10%. Svaret ibland hade ökat med 1 procentenhet och var 3 ifrån början. Och då visade det sig att det har ökat med ungefär 33%. Tittar vi bara på procentenheterna så ser det ut som svaret ja har ökat mest. Men tittar vi på antalet procent, då ser vi att det är svaret ibland som har ökat mest. Ränta på ränta, ökning. Procent betyder att vi har ett banklån på 4 000 kronor. Det är 100%. Det är alltid det värdet som vi utgår ifrån, som vi har ifrån början. Om du vill ta reda på vad 7% är som är 9% av 800 kronor. Och då får kronor. Vi ett nytt värde som är 109%. Då kan du först räkna fram skriver vad 109% är i decimalform. Och det gör du genom att ta 800 kronor och dividera med 100 eftersom procent betyder 100 del. Eller tillväxtfaktor. Och då blir det 8 kronor. När du sen ska ha fram 7%. Ja, då tar du de där 8 kronorna. Okej. Nu tar vi skulden som är 4 000 kronor. Och då får man fram vi lånar det 1 år. Kronor. Det betyder att vi måste multiplicera med förändringsfaktorn. Alltså är 7% av 800 kronor. Då har ju lånet växt under det här första året och blivit ett nytt värde som är högre än 4 000 kronor. Promille. Det betyder och detta tusendel. Värdet det ökar nästa år med 1,09. Och då blir det om i du vill räkna tur, fram vad ett nytt värde promille som året därpå ökar med 1,09 6000 kronor. Och så här fortsätter det beroende på hur många år som du man räknar lånat först fram vad en promille är. Och det vill gör man vara det lite att ta 6000 kronor. Ja, då skriver man skulden och dividerar 4000 kronor. Multiplicerat då med vi förändringsfaktorn 1,09. När du sedan ska och så räkna bestämmer ut vi att vi ska låna 4 000 kronor under 6 kronor. Och då tar vi upphöjt till 8. Och multiplicerar med 3. Och på det viset det blir vi ut 18 svaret kronor. Med detsamma. Alltså är 3 promille av 6 000 ränta kronor på ränta minskning. 18 kronor. Ja, säg att ni har en bil som är värd 220 000 kronor. Vi har en värdeminskning på 15%.
Från början är det alltid 100%. Vi har en värdeminskning på 15%. Vilket innebär att det är 85% kvar. Och skriver vi det i decimalform så blir det 0,85. Och det är det vi kallar för förändringsfaktor. Vi skriver bilens värde från början, det vi kallar för startvärde, 220 000. Den minskar med 15%, då multiplicerar jag med 0,85. Och första året så blir det här ett nytt värde och det nya värdet multipliceras med förändringsfaktorn igen, 0,85. Som i sin tur blir ett nytt värde som man multiplicerar med 0,85. Och så här fortsätter man beroende på hur många år som man är intresserad att se hur bilens värde minskar. Vill vi vara lite effektiva? Ja, då skriver vi bilens startvärde, 220 000. Multiplicerat med förändringsfaktor 0,85. Och här skriver vi upphöjt till exempel 7. Och då anger det bilens värde efter 7 år.